kyrkan, den är från 1811. Även om entrén här liknar ett antikt tempel med sina doriska kolonner. Jag vet inte om det kan bli mer nyklassicism än så här. Vi ska dock inte besöka kyrkorummet i detta program, utan istället ta oss en titt på klocktornet och framförallt dess inre. Klocktornet, det ligger separat från kyrkan här på Agneberget. Och det har stått här sedan 1751, som det står på tornets södra sida. Men ska man vara riktigt exakt så är det bara murverket som har stått här sedan 1751. Då kupolen har kommit till på 1830-talet. Lågorna slickade nämligen år 1806 tornet, och då brann det spetsiga spira och tornet kom länge att stå här som en ruin. Detta landmärke för den som anlände till Uddevalla från havet. Tornet ersatte förresten en klockstapel som tidigare stod här på berget, eller här i närheten i vilket fall. Kupolen som idag pryder tornet kom till på 1830-talet. Så tornet förenar på ett elegant sätt 1700-talet med 1800-talet och även med 1900-talet. Men för att se sambandet med 1900-talet behöver vi gå in i tornet. Det är rejäla järnbeslag här på utsidan av väggen som håller våningsplanens kraftiga bjälkar, som i sin tur liknar den antike jätten Atlas som bär upp hela himlavalvet, håller upp respektive våningsplan. Men ändå är inte järnbeslagen formade som några an direkt. Låt oss dock passera den tunga järngrinden och den gröna porten. Här finns det ett lod från tiden då klockan var driven av lod som drogs upp veckovis. Det gällde ju då att inte missa att dra upp klockan. Och vilka mäktiga urtavlor som pryder upp den tomma vita väggen här. Det var innan urverket blev elektriskt det var en annan tid. Det är smala trappor upp i tornet. Och här känns verkligen historiens vingslag. Inte bara bildligt, utan även genom att det drar lite på en. Här höll tornväktarna ännu till början av 1900-talet till. Visst är det en trevlig liten stuga här, med extra vinnerväggar för att ge lite extra värme kalla vinterdagar. Det skulle hålla uppsikt över staden och varna för bränder, och det skulle blåsa i sina lurar varje timme. Mycket som kontroll för att man skulle veta att det var vakna i tornet. Det skulle blåsa det antal blåsningar som klockan var i varje väderstreck. Så det blev väldigt många blåsningar, kan man säga. Det är en vacker utsikt härifrån tornet. Tänk vad fint det är att få se Uddevalla i vinterskrud. Tänk att det finns så mycket vetemjöl och florsocker att det kan täcka en hel stad med detta tunna vita vintertäcke. Då har vi på ännu smalare trappor nått klockorna. Den minsta klockan är från 1833. Mellanklockan är från 1807, men omgjuten 1957. Och den största klockan, den är från 1951. Så finns det även ett klockspel här som är från 1990-talet. Varje timme slår tornur timslagen, och 4 gånger per dag spelar klockspelet psalmer i enlighet med kyrkåret. Anta utmaningen och besök Uddevalla och försök att gissa rätt på vilka psalmer som klockspelet spelar. Kan du läsa texten och känner du igen denna som står på kyrkklockorna här? I så fall så har du fått ta del av en av tornets hemligheter. Slutligen är vi då uppe vid urverket, som med sina 4 axlar förser
de 4 urtavlornas visare med kraften som för visarna runt sina cykliska timvarv och minutvarv. Axlarna är en aning skeva, men det fungerar ändå. Tornet, det har många hemligheter och alla är nog ännu inte funna. På något sätt har tiden stannat i klocktornet. Samtidigt som det är en plats där tiden ständigt är i mekanisk rörelse. Klockorna klämta och urverket gå, och dagar och månader och år från oss gå.